Bygga muskler-paketet. Bestående av Intensity Power, perfekt energigivare. Peppar upp dig till ditt träningspass som du ska göra så att du tar ut dig lite extra. BCAA Hardcore, aminosyror, branched chain amino acid som de kallas. Tillsammans även med lite glutamin. Det är byggstenarna som startar upp din återhämtning efter ditt träningspass. Kan även användas före och under träningen också om man vill. Whey 80, snabbt vassleprotein som du kan använda dig under dagen, när helst du vill, men perfekt runt träningen också för att få det protein som du inte kanske får i dig via maten. Välkommen in så berättar vi mer.